innebandyn för mig betyder träffa folk som spelar innebandy och naturligtvis innebandyn. För det är träning och man får röra på sig. Jeanette som ville hon att vi skulle försöka starta innebandyn, och då tyckte jag att det hänger jag med på en gång, för jag vill testa. Och det var det bästa jag har gjort. Vi pratade om det från början, att vi skulle gå med våra klubbor, men det kan vi ju inte, utan vi springer ju så mycket som möjligt. Sen så är det ju kaffe, så vi sitter ju och fikar kanske en halvtimme, 45 minuter och pratar om allt, liksom allt. Vi är ett jättebra gäng och det kommer ju någon då och då som har fått hum om det här och tycker ju också att det är bra, så de stannar ju kvar.